Idag läser vi från Matteusevangeliet kapitel 26, verserna 17-30 i Jesu namn. Första dagen av det osyrade brödets högtid kom lärjungarna fram till Jesus och frågade: "Var vill du att vi ska ordna för påskmåltiden åt dig?" Han svarade: "Gå in till staden och hälsa den och den att er mästare säger: min stund är nära, jag vill hålla påskmåltid hos dig med mina lärjungar." Lärjungarna gjorde som Jesus hade sagt, de ordnade för påskmåltiden. På kvällen lade han sig till bords med de 12. Medan de åt sade han: "Sannerligen, en av er ska förråda mig." De blev mycket bedrövade och började fråga honom en efter en: "Det är väl inte jag, herre?" Han svarade: "Den som doppade handen i skålen tillsammans med mig, han ska förråda mig. Människosonen går bort som det står skrivet om honom. Men ve den människa genom vilken människosonen blir förrådd. Det hade varit bäst för den människan om hon aldrig hade blivit född." Judas, som skulle förråda honom, sa: "Det är väl inte jag, rabbi?" Jesus svarade: "Du har själv sagt det." Medan de åt tog Jesus ett bröd och efter att ha läst tackbönen bröt han det, gav åt sina lärjungar och sade: "Tag och ät, detta är min kropp." Och han tog en bägare och efter att ha tackat Gud gav han den åt dem och sade: "Drick av den alla. Detta är mitt blod, förbundsblodet, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Jag säger det, nu kommer jag inte att dricka av det som vinstocken ger förrän den dag då jag dricker det nya vinet med er i min faders rike." När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Strength to do every day what I have.
hjärtat.